I Almedalsveckan är ju som bekant inställd på grund av coronapandemin, men den politiska debatten den fortsätter. Den går ju faktiskt på högvarv så här i slutet av juni. Och Nyhetsmorgon har ju bjudit in ledarna för alla svenska riksdagspartier den här veckan. Och idag är det som ni vet Moderaternas partiledare Ulf Kristersson som gästar oss. God morgon och välkommen. God morgon, tack så mycket. Ja, du var själv inne på att det är intensiva förhandlingar just nu. Slutspurten för Sveriges nya migrationspolitik. Kommer det att komma någon överenskommelse som du ser? Ingen aning är det ärliga svaret. Det beror helt på vad Socialdemokraterna väljer att göra. Vi har sagt att eftersom Moderaterna och Socialdemokraterna i grunden tycker ganska lika de här frågorna så finns det förutsättningar för en mycket bred överenskommelse om en långsiktig migrationspolitik. Men då måste Socialdemokraterna bestämma sig om det är, om det är oss de vill göra upp eller om Miljöpartiet ska ha vetorätt mot den politiken efteråt. Så att det är liksom helt deras val nu. Ja, ni gick ut här då igår och kräver nu garantier då för att om S går vidare, att de ska gå vidare utan MP. Kommer ni få de här garantierna? Ja, det återstår att se. Vi har sagt att vi gör inga låtsasförhandlingar utan man sitter inte först och förhandlar i en kommitté i svåra frågor för att sen Socialdemokraterna ska förhandla en gång till med Miljöpartiet efteråt för att det ska bli lagstiftning. Utan vi har sagt att om det här är på riktigt, då förhandlar vi. Men då ska det vara om den riktiga lagen vi förhandlar, inte om någon slags pappersprodukt som inte ska användas. Och det återstår att se. Socialdemokraterna har sagt till oss att de vill göra detta. Men då måste de också våga stå för att de bestämmer detta utan Miljöpartiets vetorätt. Men att skriva avtal innan förhandlingarna är klara tillhör väl inte vanligheten? Varför ska man frångå hur det brukar vara just vid det här tillfället? Ja, fast det här är ingen vanlig fråga heller. Utan vi har, alltså, ska det vara meningsfullt, då ska det vara själva lagstiftningen som man kommer överens om. Vi har ju ingen nytta av att kompromissa om politik som sen inte ska användas till någonting. Det är ju alldeles uppenbart. Utan ska det vara värt att förhandla igenom på allvar, då är det den slutliga lagstiftningen, alltså den nya lagstiftningen som ska förhandlas fram. Och det förstår ju alla, annars blir det helt poänglöst. Ja. Men är det en ganska märklig situation? Om säg att det fortfarande fanns en alliansregering och så skulle ni förhandla om detta och så skulle ni få skriftligt eller lämna skriftligt till Socialdemokraterna att ni lämnar Centern utanför till exempel. Nej, men vi tvingar ingen till någon överenskommelse. Det är Socialdemokraterna har ju själva gång på gång sagt att de tycker ungefär som vi tycker. Och de har i den här utredningen sagt till oss att de vill göra upp även utan Miljöpartiet ifall det behövs. Alla förstår att vi kan inte göra upp migrationspolitiken med Miljöpartiet, det är helt uppenbart. Men med Socialdemokraterna finns det goda förutsättningar. Men din fråga är också därför man ska bara bilda regering med partier som man i grund och botten kan fatta svåra beslut tillsammans med. Vi ser ju fråga efter fråga att Miljöpartiet och Socialdemokraterna har i grund och botten helt olika uppfattningar. Migrationspolitiken är ett exempel, försvarspolitiken. Det är ganska många frågor där de tycker helt olika och då kan man inte ha en gemensam regering. Mm. Det som är nytt i den här frågan nu är ju att ändå att Socialdemokraterna närmar sig ert mål om ett volymmål. Att man ska i någon form säga hur många som Sverige ska ta emot. Ändå så ligger ni väldigt långt ifrån varandra vad gäller antalet. Hur ser du på de förhandlingarna som ändå kan komma? Jo, men alltså, vi verkar ju båda partierna tycka att givet de integrationsproblem som finns i Sverige nu så måste vi bestämma oss för hur många klarar Sverige av att ta emot givet de problem vi har. Och att man fattar sådana beslut på samma sätt som man fattar beslut om målsättningar på andra områden i politiken. Det är ju ganska naturligt egentligen. Och där verkar Socialdemokraterna numera ha nappat på den idén som vi har haft ganska länge. Sen får man diskutera exakt var den nivån ska ligga någonstans. Men så förutsättningen är att man så här vill bestämma sig för en politik som inte bara blir som den blir. Utan att vi måste ha en långsiktig hållbarhet i den svenska migrationspolitiken som tar hänsyn till att vi har så stora integrationsproblem. Så ni skulle kunna tänka er att lämna det, den inställning som ni har nu, att Sverige ska ner på nivåer som liknar de andra nordiska länderna? Ja, vår grundinställning är att de nordiska länderna, vi bör inte ha en invandringspolitik som avviker från våra nordiska grannar. Och då har vi sagt att nordiska nivåer, det är en mycket, mycket rimlig hållning. Sen kan det här säkert variera över tid. Man fattar nya beslut efterhand på vad skulle Sverige klara av nu. I en framtida situation där Sverige helt saknar integrationsproblem, alla jobbar, det fungerar väldigt väl. Då kan Sverige ta emot fler. I en situation där det är väldigt många människor som lever i utanförskap som inte kommer in på arbetsmarknaden, då måste Sverige ta emot färre.
Isabella Lövin som var här igår, hon sa ju att det här, ett sådant här volymmål går inte att förena med en humanitär flyktingpolitik. Det går inte, det rimmar helt enkelt inte med asylrätten. Hur ser du på det där? Nej, men det är en felaktig uppfattning, ska jag säga. Det går mycket väl. Man kan mycket väl bestämma sig, vad är en rimlig målsättning för Sverige? Och det säger, hur ska vi ändra i politiken så att vi når de mål som vi har? Det kan inte vara så att det bara blir som det blir. Det har vi prövat i Sverige. Det blir som det blir. Jag brukar ibland säga så här att Sverige, vi är ett rikt land. Vi har ett delansvar för hur det ser ut i världen och att hjälpa till där vi kan. Ett delansvar. Vi har samtidigt hela ansvaret för hur det går i Sverige. Man kan inte tänka bort de svenska integrationsproblemen och säga att det får komma hur många som helst i Sverige oavsett hur det sen går. Det är oansvarigt helt enkelt. Men sen kommer också just integrationsproblemet. Tror inte att det kan bli ett problem just då om man inte tillåter anhöriginvandring? Man blir inte sitt bästa jag utan sin familj. Nej, men jag kan mycket väl förstå att man skulle vilja ha med sina anhöriga också. Men det kan inte vara så att automatiskt som man kommer till Sverige har rätt att ta med sig anhöriga till Sverige och låta andra försörja dem i Sverige. Det är inte rimligt. Vi har prövat det i många års tid. Då får vi också de problem som vi har idag. Utan vi tycker att det ska vara mycket stramt. Det ska vara försörjningskrav på de som får komma tillbaka, komma som anhöriga till Sverige. Och att vi bestämmer oss för en ambition. Hur många tycker vi det är lämpligt och lagom att Sverige tar emot nu? Ambitionen är det ju uppenbarligen att få en bred överenskommelse då. Hur bred tror du att den kommer bli? Hur många kommer ni få med på det här tåget då? Nej, men som sagt, det här avgörs i grund och botten nu av Socialdemokraterna. Det är något förenklat kan man säga. De måste välja. Vill de göra upp med på bredden om en stram, långsiktig politik som skulle väcka bred respekt både i Sveriges riksdag och hos svenska folket? Eller vill de hålla fast vid en miljöpartistisk invandringspolitik? De två går inte att förena, skulle jag säga. Vi får se hur det går då. Förhandlingarna kring detta fortsätter. Deadline närmar sig förvisso. Precis, 15 augusti ska Migrationskommittén berätta om sina förslag där. Ska vi prata lite om den här coronavåren då? När du var här i maj så sa du att du inte hade haft så mycket synpunkter på regeringens hantering av pandemin, förutom då att du låg på för att man skulle börja testa tidigare. Samtidigt så är det ju regionerna som har ansvar för testningen för de inom vården och även de anställda. Och där styr ju Moderaterna i 70% av landets regioner. Borde inte kritiken riktats mot dina egna partikollegor istället för regeringen? Nej, det tycker jag. Alltså, vi har ju sagt att Sverige borde testa mycket, mycket mer. Idag är ju alla överens om det. Jag började tjata om detta i början på mars, om att vi måste testa för att veta hur situationen ser ut. Att mäta är att veta, brukar jag hävda på våra olika partiledarmöten. Och vi visste inte i Sverige. Vi hade ingen aning, ärligt talat. Och det ser vi idag också. Vi har mycket, mycket bredare smittspridning i Sverige än många andra länder. Och därmed också fler döda. Att regioner har ansvar för sina patienter är ju alldeles uppenbart. Men vad vi talade om, det var ju masstestning. Alltså bygga upp ett system för att kunna testa väldigt många människor. Inte alls bara patienter i sjukvården. Och där borde staten tagit ett ansvar. Jag såg i dagens tidning så var Harriet Wallberg ute och diskuterade detta. Hon som var testkoordinator under några få veckor och sa att det är klart att ska man bygga upp en stor logistisk kedja som kan testa hundratusentals personer runt om i Sverige, då kan det inte vara 21 olika strategier i 21 olika regioner som gör det. Utan det borde staten tagit ansvar för. Det var det jag ville. Förutom provtagningen, testningarna, då, är det något annat som du tycker borde ha gjorts annorlunda? Ja, jag tycker vi borde ha varit försiktigare i att till exempel fatta beslut om skyddsutrustning tidigare. Besöksförbud kunde kommit tidigare. Alltså den sorten. Få in testutrustning tidigare också. Det vill säga även där så saknar vi en nationell plan för hur vi skulle göra saker och ting. Jag är väldigt ödmjuk inför att det var mycket vi inte visste då för några månader sedan. Och jag är fortfarande ödmjuk inför att vi vet inte när det här är slut, vilka länder som kommer att ha lyckats bäst. Så jag känner mig absolut inte tvärsäker på något sätt. Men jag tycker vi har lärt oss en del saker nu. Bland annat att vi inte lyckades med det som var ett av målen. Att skydda de som var mest sårbara, alltså de äldre och multisjuka. Där har vi inte lyckats. Så har vi lyckats med andra saker. Intensivvårdskapaciteten på våra sjukhus verkar ha klarat av sin svåra uppgift. Borde inte ni som politisk opposition legat på mer då, kring detta och andra frågor? Ja, men jag har haft två ledord i den här krisen. Samarbeta. Jag tycker man ska samarbeta sig genom kriser. Jag har inte skämts ett ögonblick för detta. Ställa upp, hjälpa varandra. Riksdag och regering måste kunna samarbeta om man ska ta landet genom en svår kris. Och då måste regering och opposition kunna samarbeta. Då måste man kunna samarbeta mellan nationell nivå och lokal och regional nivå. Så samarbeta för mig har varit helt avgörande. Och det andra ordet har varit driva på. Att vi har haft egna uppfattningar vad man ska göra.
Och då har vi sagt det i klartext, drivit på regeringen, samlat majoriteter för saker. För snabbare stöd till företag så att inte företag går under i krisen. Samlat stöd för kommissionen som nu har vunnit varje strid vi har tagit om den här kommissionen. Samlat stöd för att fler tester ska göras. Jag tycker vi har drivit på ett seriöst sätt. Men har ni ändå varit lite för slapp? För förra veckan så kom en ny DN Ipsos-undersökning som visar att andelen väljare som ger oppositionen bra betyg sjunker från 30% i maj till 20% i juni. Så det är många väljare som ändå inte är nöjda med ert arbete. Ja, men så här, mitt i en kris är det ju fokus på regeringen. Det är de som kan fatta besluten. Så måste det vara. Och därför måste en regering leda också. Därför kan man ju inte outsourca sitt ledarskap och säga att det är kommunernas fel, det är regionernas fel, det är myndigheternas fel. Jag tycker att regeringen har varit för försiktig och för valhänt i att fatta beslut, leda, driva på. Men det är klart att det är regeringen som fattar besluten. Oppositionen kan göra, det vi kan göra är att lägga konkreta förslag på bordet. Gör på det här sättet så blir det bättre. Och det har vi gjort flera gånger. Och sen kan vi vara med och lotsa besluten genom riksdagen. Det har vi också gjort. Mm. Men regeringen måste ta det yttersta ansvaret. Men säg nu då att vi inte får bukt med smittspridningen. Att dödsantalet fortsätter att... pågå här under flera månader framöver. Vilka åtgärder tycker du att riksdagen och regeringen då borde fatta? Det absolut viktigaste just nu det är att vi testar, smittspårar, isolerar. Alltså testar brett så vi hela tiden vet vem är smittad, vem är inte smittad. Vilka har antikroppar, vilka har det inte. Att vi sen smittspårar så att de som har blivit smittade av andra, att de får veta att de också måste testas. Och att vi isolerar i karantän de som är smittade, inte alla som inte är smittade. De som jag kanske tycker mest synd om just nu, det är alla de äldre som hålls isolerade. För att de vet att de får inte bli smittade i längden. När det är så få som har antikroppar som det verkar vara just nu. I längden kan vi inte isolera alla gamla människor i Sverige i månader och år. Utan vi ska isolera de som har blivit smittade så att de får vara i karantän i några veckor och bli friska igen. Mm. Det är den liksom strategin jag skulle se. Jag tror det är många som tycker precis så. Men regeringen har liksom inte satt ner fot i de här frågorna tycker jag. Tack så mycket för detta, Ulf Kristersson, för att du kom hit istället för till Almedalen. Tack så mycket. Imorgon är det vänsterpartiledaren Jonas Sjöstedt som kommer till Nyhetsmorgon. Mm.